Välkomna till Svenska Spels Pokerstudio som idag ska följa Texas Shorthanded här inne på Casino Cosmopol i Stockholm. Gårdagen avslutades sent i natt och vi kommer träffa den som är nybliven svensk mästare i Pot Limit Omaha. Vi kommer träffa han som förlorar Heads Up och vi kommer se några av de 121 spelarna som gör upp om den andra titeln den här veckan här inne. Vi kommer också att få se några av de namnen som är mest kända på Svenska Spels online poker. Häng med! ...2013 års svenska mästare i Pot Limit Omaha heter Roger Spets. Hur är läget? Ja, bra. Inte bra, såklart. Har du hunnit sova någonting i natt? Ja, ja, visst. Utvilad. Det var en ganska tuff batalj i natt. Hur länge höll ni på Heads Up? 14 timmar, tror jag det var. Från Heads Up? En timme. Kanske till och med lite mer, faktiskt. Var det roligt? Ja, det är alltid klart roligt när man vinner. Du ska spela 600 idag också. Finns det möjlighet en andra titel? Ja, det är klart. Det finns ju alltid. Men jag vet inte hur många som spelar idag. Det är väl över 100, tror jag. Eller? Ja, det är 120. Ja. Stort lycka till och stort grattis till titeln. Ja, tack så mycket. Anton Knutar är ett allt mer känt namn på livescenen. Men många känner honom som Riverjack på Svenska Spels online poker. Den är mycket populära pokerbloggaren Jonas Rosqvist kan inte bara skriva, han kan spela poker också. Han är känd från Svenska Spels online poker som Rosjon, så heter han också i bloggen, men live heter han alltså Jonas. Daniel Ljung är ett mycket känt namn på Svenska Spels online poker. Där heter han Mat och har mycket framgångar. Daniel kan också spela live poker och har fått en bra start på dagen. Sent i natt efter 2 timmars tung duell, Peder Beer, du slutade tvåa. Känns det okej då? Ja, det känns jävligt okej. Men ändå lite surt när man är nära mållinjen. Men det är helt okej, självklart. Du brukar väl spela de flesta Omaha-turneringarna? Är det ditt favoritspel? Ja, det har väl blivit det på sista 2 åren kan man säga. Så känns det bra, speciellt i turneringar då. Så. Ja, bra kämpat ändå. Vad fick du för pengar? 63 gav det. Det var aldrig snack om deal där på slutet? Nej, vi talade väl lite nu, vi var 3 kvar där, men nej, vi körde vidare. Så att, och det skilde inte så mycket till ettan där. Så vad var den avgörande handen då? Det var en liten setup. Vi floppade färgdrag båda två. Jag törnade upp och ner, nötsteg, rivra färgen och jag har kung hög färg. Han har givetvis S hög färg. Så att, men så att, det var väl det som skulle avgöras. Finns det mer krafter i kroppen för att ta sig an shorthanded idag? Ja, jag hoppas det. Jag har fått sova 3 timmar nu. Så att... Lycka till idag, Peder. Tack. En av dagens 121 deltagare är Simon Lindell från Göteborg. Dubban, hur mår du? Jag mår jättebra. Ja. Det är kanon att vara här. Kul SM. Mm. Det är första dagen som du spelar idag, va? Ja, jag spelade inte igår. Nej. Omaha är inte din grej? Nej, det är inte min grej. Men framförallt så hade jag inte riktigt tiden. Hur länge blir du kvar? Beror du på hur du går i main eller? Jag är kvar så länge jag är kvar i main. Så det kan ju bli en endagarsvisit. Jag kan åka hem imorgon. Annars har vi sett dig nyligen på gymmet med Patrik Sjöberg. Hur gick det egentligen? Hur länge satt träningsverken i? Ja, det var faktiskt det värsta jag varit med om. Jag skulle vilja jämföra det med förra barn ungefär. Jag vaknade på nätterna av att jag hade träningsverk faktiskt. Det kändes som att någon hade slått mig med en påle över biceps. Åh, herregud. Ja. Är du laddad annars? För snart bär det av till Las Vegas, va? Hur länge blir du där? 3,5 vecka. Vad kan vi vänta oss från Dybban i Vegas? Vi kan förvänta oss pokerstudio och massa pokerspel förhoppningsvis. Ja, roligt. Ser du fram emot det? Ja, grymt kul. Det är ju årets höjdpunkt. Ja, det är bra. Lycka till här nu under SM så kanske vi snackar mer under veckan. Ja, det gör vi. Ha det gott! Tjena! Patrik Sjöberg här. Vilka härliga bilder från Las Vegas i fjol. Svenska Spel drar givetvis dit i år igen. Och i år är det jag som håller i programmet. Jag kommer ta med er tittare till de fräckaste ställena i Las Vegas. Träffa de bästa pokerspelarna. Jag är helt enkelt eran värd i Las Vegas i år. Jag hörde också att du inte var garanterad att du skulle lira med en event. Nej, jag har inte bestämt mig riktigt. Welcome to Las Vegas, the entertainment capital of the world. I'm okay right now. If I get lucky today, a couple of hands and I'll be all right. So far, so good. It looks like I'm chipping.
Svenska Spels pokerstudio kommer sändas från 25 juni till 16 juli. Och då har vi ett finalbord klart i VM. Det så kallade November 9. Vi kommer givetvis följa svenskgänget som åker till Las Vegas för att spela poker-VM. Vi kommer bjuda på Vegas-poker i klienten. Och spelar du poker på Svenska Spel kan du vinna en massa extra vinster. Så välkommen att hänga med till Las Vegas i sommar med Svenska Spels pokerstudio. För er som såg pokerstudion i höstas, där hade vi ju full koll på SM Online. Och där hade vi tvåan i SM Online, Fredrik Svedberg. Fredman, hur är läget? Jo, det är bara bra. Det känns skönt med SM här. Liksom. Det är en trevlig vecka. Det är skönare väder nu än vad det var sist vi pratade. Så har du haft en bra vinter? Jo, den har rullat på. Det är lite tråkigt nu att sitta inne när det är så fint väder. Men ja, det är fint. Igår var det Omaha. Det är inte riktigt ditt spel. Men shorthanded eller main event niohandat, vad föredrar du? Shorthanded gillar jag. Jag är rätt aggressiv. Liksom. Det passar bra då. Men main event är kul också. Så. Då hoppas vi att vi får snacka mer denna vecka. Lycka till. Tack så mycket. Raimi Sanchez Törn har varit med sedan pokerns begynnelse i Sverige mer eller mindre. Väldigt många år. Idag är han här för att spela shorthanded. Johan Storåkers missar sällan en live-tävling i Sverige. Vi får väl säga att Johan är en av favoriterna att nå finalbordet sent i natt. Erik Backlund från Uppsala är på plats i Stockholm för att spela Texas Shorthanded. Erik är väl ett av de mest kända namnen på Svenska Spels online poker. Det är Snusan. Med mängder av finalbord i Omaha, en SM-titel i main och en SM-titel Shorthanded. Vad är roligast att spela för dig? Shorthanded. Varför? Det ger utrymme för mer spel och liksom, man får spela lite mer. Sitter man och spelar typ niohandat eller tiohandat så... Det blir inte riktigt samma spel, det blir liksom mer tur. Jag tycker i sex manna så måste man våga spela lite mer och det blir liksom, det ger utrymme för mer spel och jag gillar att lira. Så. Du var ju här förra året när du vann just det här eventet. Minns du något särskilt från det? Ja, förutom att jag vann så minns jag väl, var väl en nyckelhand i finalbordet där som jag gjorde en jättetok bluff när jag visste att han bluffade också. Så att, det var väl en avgörande hand. Är du favorit att vinna i år igen? Ja. Kanske. Ser bra ut nu i alla fall. Så. Lycka till för det. Tack. Vad är roligast? Brush eller dealer? Jag gillar variationen. Vad äter du helst? Kött. Vart går drömresan? Jag gillar att resa till nya ställen. Vem är bäst i världen på poker? Det är väl jag. Vad gör du om 10 år? Förhoppningsvis är jag lycklig. Som ni märker så är pokerrummet här inne på 10-års jubilerande Casino Cosmopol i Stockholm full av profiler och av förväntan såklart. Idag koras alltså den andra mästaren för veckan och den riktiga svenska mästaren koras på torsdag. Main event, dag 1A, börjar på måndag och vi är tillbaka då. Vi ses!